Kry kan idag hantera ungefär 60% motsvarande vad man kan hantera på en vanlig fysisk vårdcentral. Och det kan vi göra genom ett tätt samarbete med den fysiska vården. Vi kan precis som på den vanliga fysiska vården ställa diagnos, skriva recept om det behövs, remiss eller bara ge råd.